Elle va se coucher, jag ska gå igenom nu. Så har jag här 11.27. Det är väldigt svart den här gången då. Okej, bryt ut faktorn 3. Så har vi A där. A. Så har vi 3x. Ja, där har vi 3. Som sagt, har vi 3 där och x. Den här är 3 och 1. 3 gånger 1 är 3. Så har vi 3 utanför. Det här är gemensam faktor. Så har vi x plus 1 inuti parentesen. B är 9x minus 12. 9x är 3 gånger 3 gånger x. 12 är negativ 4 gånger 3. Multiplicerar med 3. Så har vi bara 3 utanför nu igen. Därför är det den som vi ska göra. Och resten är 3x. Subtraherar med 4 i parentes. C. 6x upphöjt till 2 och där har vi 15. 6x kan vi 3 multiplicera med 2. Multiplicera med x upphöjt till 2 direkt nu. Vi behöver inte bryta ut x upphöjt till 2 därför att 15 har ingen x. Så vi har 3 multiplicera med 5. Så har vi 3 utanför parentesen. Den är den igen som vi har sagt. Så vi har 2x upphöjt till 2 för första termen och vi har 5 för andra termen. Ni kan naturligtvis titta igenom eller multiplicera in så att ni ser att det är rätt. Och D, ser D nu då, 21 multiplicerar med 6x, adderar med 3x upphöjt till 2. Och 21 är 3 gånger 7. Och 6x är negativ 2 multiplicerar med x. Multiplicerar med 3. Därför jag måste ha 3. Så en 3 multiplicerar med x upphöjt till 2. Så 3 är gemensamt. 3 där, 3 där och 3 där. Och i parentesen finns 7. Där. Sen negativ 2x. Där. Och sen adderar med x upphöjt till 2. Som vi har sagt där.